Jag skulle vilja be dig kommentera ett par citat på webben. Ja. Det ena är av Stefan Löfven och andra Isabella Lövin. Och kör! Vi kör! De barn som idag är unga som sitter och leker i sandlådan, om ingenting görs eller om inte tillräckligt görs, vad riskerar de att gå för framtid till mötes? Ja, om temperaturen höjs för mycket, då ser vi framför oss, som jag sa, livsmedelsbrist. Vi ser framför oss konflikter om både vatten och land och jordbruksmark. Och att samhällsinstitutioner faktiskt bryts sönder i många länder. Men det är precis därför som vi ska göra något. Vi ska säga till de barnen att vi fattade vad som var på väg att hända. Vi gjorde rätt. Samhällsinstitutioner bryts sönder, säger du. Vad menar du med det? Jag menar att om vi får konflikter, dels att om samhällen inte kan försörja sig på grund av att vi inte har tillräckligt med livsmedel, så är det ju naturligtvis allvarligt. Om dessutom får konflikter och mer konflikter och krig på grund av att det är brist på både vatten och mat och annat, temperaturer är för höga, då bryts ju samhällsinstitutionerna sönder och förtroenden inom samhället. Men det är precis därför det är så viktigt att hela tiden säga att det inte är någon... vi kan inte bara vara alarmistiska här. Vi ska inte vara alarmistiska. Vi ska vara allvarliga, seriösa, förstå vad vi måste göra nu, vad som ska göras. Men vi klarar det. Ja, alltså... Han är ju fullständigt fel ute. Tittar man på de faktiska observerbara förändringarna som har orsakats av den en grad uppvärmning vi har haft sedan mitten på 1800-talet, och en uppvärmning som nu fortsätter men i väldigt måttlig takt, det rör sig alltså om en tiondels grad per årtionde ungefär. Och med den takten så kommer uppvärmningen fram till 2100 att bli kanske någon grad. Och det är inte särskilt alarmerande. Och en så pass måttlig uppvärmning plus en kraftigt stigande koldioxidhalt gör ju att det växer bättre. Och det ser vi ju, det är det mest tydliga exemplet på hur den här förändringen påverkar vår miljö. Det är att det växer bättre och livet frodas som det aldrig har gjort förut. Jag läste nyligen en artikel i en indisk tidning där de rapporterade att den senaste monsunen var perfekt. Det regnade lite mer, vilket var bra för Indien. Och skördarna var rekordstora. Skyrocketing var uttrycket man använde från Indierna. Och att man såg inga som helst problem med de här klimatförändringarna, för de var bara till fördel. Och det innebär ju de facto att det är fler munnar bland de fattiga i Indien som kan mättas. Det är den faktiska observerbara verkligheten. Så det här med att måla upp att länder kommer att få brist på livsmedel, det är helt enkelt falskt. Va? Och sen är det också så att man hänvisar då till torkkatastrofer. Men när koldioxiden stiger så blir växtligheten mycket mer resistent mot torka. Så den blir mindre känslig för torka. Och det är alltså mindre risk för torkkatastrofer. Det är alltså först när man får spektakulära uppvärmningar på flera grader som jag kan hålla med om att det kan bli allvarligt. Men vi är ju inte ens i närheten av den utvecklingen. Och min lärofader när det gäller klimatfrågor, som är professor Lennart Bengtsson, som är Sveriges absolut främste klimatforskare, han säger det att uppvärmningen går i så pass långsam takt så att det här med att vi måste lösa det här på 10 års sikt, det är inte sant. Va? Vi har hela århundradet på oss att hitta lösningar på att minska koldioxidutsläppen från samhället. Och Löfven är alltså helt felinformerad. Och det han säger är inte sant. Det stämmer inte med faktiska observationer av vad som sker. Anser du att det är klimatflyktingar som kommer till Sverige? Nej, det kommer inga klimatflyktingar till Sverige. Däremot, jag känner massor med klimatflyktingar. Och det är etniska svenskar som flyr ifrån dels Sveriges urusla klimat och dels Sveriges urusla samhällsklimat ner till Medelhavet och köper sig hus där nere. Jag har halva min bekantskapskrets minst är på väg att flytta ner till Medelhavet av de här två skälen. Det är klimatflyktingar. Men några klimatflyktingar bland de här migranterna, det kan jag inte se. Utan det,
90% av dem är ekonomiska flyktingar som kommer hit för att få sin försörjning. Och kanske 10% är politiska flyktingar som vi behöver ta hand. Och hur är det med ökenspridningen nu när vi ändå pratar om klimatet? Hur ökar ökenspridningen? Nej, det gör den ju inte. Det är svenska forskare skickade för några år sedan ut för att titta på det här med ökenspridning. Och de kom hem och rapporterade att öknarna krymper. Och det gör de ju därför att, som jag sa, när koldioxidhalten växer, då blir växterna mer torkresistenta, och det innebär att växterna har lättare att överleva i väldigt torra områden. Och det beror på två faktorer. Det ena är att växter som växer med mer koldioxid, de får bättre rotsystem, djupare gående rötter, kan komma ner till där det finns vatten i marken även under torkperioder. Och de här växterna, bladen på växterna där växterna tar in koldioxid för sin fotosyntes, de bladen, de har ju någonting som heter klyöppningar. Och när halten koldioxid i atmosfären är låg, då, som den var då före kriget, då måste växterna öppna klyöppningarna väldigt mycket för att få in tillräckligt med koldioxid. Och vad som då händer, det är att det vatten som finns i växten, de avdunstar och lämnar växten via de här klyöppningarna. Och det gör att den blir väldigt sårbar för torka. När nu växtligheten har en högre koldioxidhalt omkring sig, då behöver de inte öppna klyöppningarna så mycket. Och då avdunstar inte så mycket vatten från växterna. Och de här två faktorerna, djupare gående rötter och minskad klyvöppning, leder till att växterna blir mycket mer resistenta mot torka. Så allting tyder på att i varje fall det närmaste århundradet så kommer den här utvecklingen bara vara positiv. Hur ser du på svälten då? Man menar att det kanske finns svält i de här områdena, Mellanöstern och Afrika. Nu sa du att det växer bättre. Ja, alltså tittar man på statistiken över världens skördar, så har ju den slagit rekord varenda år i flera årtionden nu. Och det beror ju på den stigande koldioxidhalten och att det är lite varmare än vad det var tidigare. Och nederbörd? Ja, i och med att det är varmare så avdunstar mer vatten ifrån haven, och det innebär att luftfuktigheten blir högre. Och då rent generellt, ser man det globalt, så kommer man att få mer nederbörd. Och eftersom brist på vatten är ett mycket, mycket större problem än för mycket vatten. Och då hänvisar man till översvämningar och sånt. Men det är så att översvämningskatastrofer, de beror inte på klimatförändringar, utan de beror på att människor har huggit ner skogar. Som gör att när det regnar kraftigt så rinner vattnet för fort nedströms. Har man skogar så suger skogarna upp vattnet, och då blir, så att säga, förflyttningen av vattnet ner mot haven mycket långsammare, och då minskar risken för översvämningar. Och det här har man insett i massa länder där, och kineserna framförallt, de håller ju på med kraftig återbeskogning av områden där man har huggit ner skogen. Nu pratar vi alltså, nyheterna idag berättar om att vi har så höga halter av koldioxid, metan och lustgas i vår atmosfär som vi inte har haft på miljoner år. Och senast vi hade det så var havsnivån 10-20 meter högre än den är idag. Vi pratar om att hela städer kommer att läggas under vatten. Vi hotar matförsörjningen och vattenförsörjningen. Då kan man inte hålla på och gnabbas om vem, att vi ska som investera i kärnkraft om 20 år. Det är nu vi måste få bort bensin, nej, diesel och kol. Men jag tänker ändå på att Centerpartiet... Jag tror vi stannar där. Mm. Har du någon kommentar till klimatlagen och det hon sa i början? Nej, alltså min kommentar när jag hör på henne, det är, hon pratar om havsnivåhöjningar, va? Och det självklart blir väldigt mycket varmare, så kommer inlandsisarna sakta men säkert börjar smälta, och det är det som då kan ge sådana här spektakulära havsnivåhöjningar. Men vad hon inte talar om, det är att, tar vi Grönland till exempel, för att Grönlands inlandsis ska smälta ner så pass att vi får spektakulära havsnivåhöjningar, det tar flera tusen år. Det går inte fortare. Det här är oerhört långsamma processer. Så vi behöver inte lösa det här de närmaste 10 åren, som hon säger. Och skulle det vara så att Miljöpartiets och Isabella Lövins förslag att vi måste få bort alla koldioxidutsläpp och sluta använda fossil energi, om man skulle göra det, måste det göras globalt. Och då kommer flera miljarder människor att duka under. Därför hela världens
ekonomi bygger på fossil energi. 85% av all energi som används inom jordbrukets gödningsämne till exempel, som en förutsättning för att vi ska kunna producera spannmål till människor, de är ju oljebaserade. Alltså det är totalt verklighetsfrämmande, den politik som Miljöpartiet förespråkar. Och den kommer att leda till massdöd på människor som inte kommer att kunna försörja sig och kunna leva ett anständigt liv. Va? Så att det är precis så som Lennart Bengtsson säger. Vi behöver ta de här 80 åren på oss fram till 2100 och bygga kärnkraft och andra saker. Om vi försöker ersätta den fossila energin fram till 2100, för kortare än så går det inte, då kommer vi totalt förstöra miljön. Va? Vi ser ju redan hur vindkraftverken förstör miljön och hur vindkraftverken slaktar våra fåglar. Och vi ser förskräckande spår av det här med bioenergi, där man raserar regnskogar och biotoperna i regnskogarna för att producera lite bioenergi till Europa. Om hela världen skulle göra det, skulle det inte finnas en skog kvar någonstans, va? Utan det skulle vara palmoljeplantager, det skulle ändå inte räcka. Så det finns egentligen, av den teknik vi behärskar idag, en enda realistisk lösning på att göra oss mindre beroende av fossil energislag, och det är faktiskt kärnkraft. Och Miljöpartiet är ju de som motarbetar kärnkraft mest, så Miljöpartiet har målat in sitt hörn. Deras ekvation går inte ihop. Och de kommer inte kunna lösa de här globala problemen. Däremot så det faktum att både moderata politiker och socialdemokrater låter Miljöpartiet ta det utrymme de gör i den svenska energi- och miljödebatten, det kommer att göra Sverige betydligt fattigare och kommer att skapa enorma problem i vårt samhälle. Finns det något land som du tycker är ett föregångsland när det gäller miljöpolitik och energipolitik? Nej, det gör det faktiskt inte. Jag kan inte komma på något på rak arm. Alla har sina svagheter. Det är ingen tvekan om det. Men man måste vara realist och inse att vi behöver de fossila energislagen hela det här århundradet innan vi på allvar kan ersätta någonting annat. Och alltså den absolut klokaste strategin, det är att sätta igång och massivt, offensivt satsa på forskning runt modern kärnkraft och bygga ut kärnkraft. Och det finns tekniker idag framme på försöksstadiet som man säkert kan utveckla fram till fullskaliga anläggningar, där vi får en också mycket säkrare kärnkraft än den vi har idag. Och en kärnkraft som kan använda det utbrända kärnbränslet från de gamla kärnreaktorerna, som är ett problem för oss. Så att, vill man verkligen göra någonting åt det här, så är det kärnkraft man ska satsa på. Och batteriteknik, så att vi kan få ett transportsystem som är elektrifierat med el från kärnkraft. Inte hålla på att bränna upp träflis. Och det är en annan faktor, det här med att bränna träflis och säga att det är förnyelsebart. Då ska man veta det, att när man bränner trä så blir koldioxidutsläppen nästan dubbelt så stora som när man bränner kol. Därför trä är redan delvis oxiderat, så energiinnehållet per kolatom i träet är mycket mindre. Och det leder ju till att när vi använder den här bioenergin så ökar vi koldioxidutsläppen ännu mer än vad vi skulle göra om vi använde fossila bränslen. Och då säger man att det här förnyar sig. Ja visst, om 50-100 år förnyar det sig. Men problemet var ju om 10 år, säger Isabella. Det måste lösas inom 10 år, och då ska vi inte förvärra problemet genom att bränna bioenergi. Alltså, när man tittar på våra politiker så är det ju så att svenska politiker är ju oerhört okunniga. De har ingen naturvetenskaplig bakgrund. Stefan Löfven är svetsare från början, och Isabella Lövin var journalist på Veckorevyn innan hon blev politiker. Och det är deras bakgrund, vad de har. De kan inte det här, utan de påverkas ju av vad andra säger. Och en som jag tror de lyssnar väldigt mycket på, det är FNs generalsekreterare. Och i sitt tal nu på klimatkonferensen i Spanien så sitter Guterres och säger det, att vi har jätteproblem med klimatförändringar som gör att människor dör och lider och alla möjliga problem. Och det är ju lögn.
Det är en flagrant lögn. Vi har aldrig i världen haft så få dödsfall och olyckor orsakade av klimatförändringar som vi har nu. Aldrig någonsin tidigare i den statistik vi har. Och det beror ju på att det moderna samhället som har tillgång till billig energi från fossil energi kan ta hand om de här problemen. Och vi vet ju också att lilla Greta, hon drar det här narrativet också. Och vem har lärt henne det? Jo, det är ju Guterres och den omgivning som finns bland alarmisterna som påstår det här. Men det är lögn. Men det är precis därför det är så viktigt att hela tiden säga att det inte är någon... vi kan inte bara vara alarmistiska här. Vi ska inte vara alarmistiska. Vi ska vara allvarliga, seriösa och förstå vad vi måste göra nu och vad som ska göras. Men vi klarar det. Det stämmer inte med en observerbar verklighet. Och här har vi bakgrunden till att sen väldigt okunniga politiker som inte begriper någonting av naturvetenskap fortsätter att sprida den här lögnen. Det är djupt upprörande. Och det pratas ofta bland skeptikerna om klimatbedrägeriet. Lyssnar man på vad Guterres sa på FN-konferensen så är det flagrant bedrägeri. Han sa även att skador på grund av väderrelaterade händelser har ökat. Och tittar man på försäkringsbolagens statistik över skadekostnader i relation till ländernas bruttonationalprodukt, som är ju måttet på hur mycket som kan skadas, så ser man att under de senaste decennierna så har skadekostnaderna sjunkit och inte ökat. Det är en faktisk observation. Och ändå sitter FNs generalsekreterare och ljuger rakt ut och säger att det är tvärtom. Ja, om temperaturen höjs för mycket, då ser vi framför oss, som jag sa, livsmedelsbrist. Vi ser framför oss konflikter om både vatten och land och jordbruksmark. Och att samhällsinstitutioner faktiskt bryts sönder i många länder. Men det är precis därför som vi ska göra något. Vi ska säga till de barnen att vi fattade vad som var på väg att hända. Vi gjorde rätt.